Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska i Sverige och Finland. Vi snackar skriva böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Hej och välkomna här till Fantastisk podd som man sedan samarbete mellan Finland och Sverige helt enkelt. Vi råkar då vara den finska falangen. Förutom oss så finns det alltså Malmö, Göteborg och Stockholm som också har sina egna poddar. Jag heter då Mia Frank och med mig har jag Hanna Mikaela Taivasalo, hej hej! Jenny Wik och Maria Turchaninov. Och av någon anledning så ska vi tala under rubriken I Tove Janssons skugga. Och för oss betyder det här ganska mycket att vi kommer att tala om mörker och elände. Så det där, Mikaela sa här innan att jag egentligen borde säga hej, våra vänner och fiender, för det är dit vi är på väg. Men vi kanske först ska poängtera då att den här podden är inspelad inför en levande publik. På Åbo stadsbibliotek. Under Fantastik 2014. Men jag tänkte börja med att säga en grej som handlar om det där Tove Jansson och det där vilken relation jag själv då har till henne. Fungerar det där? Och det är då via min mamma naturligtvis som alltid läste Vem ska trösta knyttet. Hon läste den så ofta för oss så hon kunde den utantill väldigt länge och hon positerade den också i det där när jag själv var vuxen. Så det var en massa knyttet referenser med jämna mellanrum. Men egentligen var det inte knyttet som var min egen favorit utan jag hade tagit med mig Tove Janssons Den farliga resan. Som handlar om Susanna och Susanna drar på sig ett par glasögon och plötsligt förändras världen och för mig är det där det som är det specifika med liksom farligheten att hon går in i en värld genom de här glasögonen och att den liksom öppnar upp sig för henne genom att hon plötsligt ser på ett annat sätt. Som i alla möjliga fantasy med Narnias och andra sorter som ni har. Och att hon dessutom då är en riktig flicka till skillnad från alla dessa knytt och mumintroll. Därför just tycker jag hemskt mycket om den här. Plus att det är den farliga resan. Naturligtvis finns en mycket farlig skugga. Och där tänkte jag att vi skulle liksom lite börja. Hur är det med då, Mikaela? Var ligger din relation till Tove Jansson? Ja, som jag tror vi alla har ju Tove Jansson med oss i bagagen, men jag tror att vi kanske är den första generationen författare som skriver någonstans i närheten. Jag tänker på både barn- och ungdomsförfattare och också fantasyförfattare som skriver någonstans i gränslanden där, ganska i närheten av sådana marker där Tove Jansson också litterärt vistades. Att vi är kanske den första generationen som har det där avståndet. Att vi besväras av den här stora skuggan. För att hon har ju varit den allsmäktiga och är fortfarande på ett visst sätt den allsmäktiga fantasy- och barn- och ungdomslitteraturförfattaren alltså på flera plan. Alltså det är inte bara en litteratur utan flera litteraturer som hennes skugga vilar över. Och nu tycker jag, eller för mig har det här varit kanske en tillgång snarare än någonting som man måste leva upp till och sådär, just för att vi lever i en tid där också den biografiska berättelsen om Tove Jansson har hållit på att förändras, eller finns i förändring, och förändring är alltid bra tycker jag, förändring är alltid dynamiskt, och vi får veta allt mer om Tove Jansson som rör sig också som person, alltså det biografiska som rör sig bort från det här bort från trygghetsområdet och alla trygghetsområden och bort från det här sagotant eller någon sån här nationell symbol på något
plan. Och det är där tror jag som farligheterna ligger. Det som verkligen är farligt för all litteratur är om man blir idealiserad, om man måste vara någon sorts idealbild, om man på något sätt tror att man måste röra sig inom det trygga. Men när brottet mot det där trygga kommer, så då är allt möjligt. Och vad det gäller fantasy så ska ju allt vara möjligt, precis allt ska vara möjligt. Och det som jag ännu skulle sluta med här, vad som är viktigt för mig, är just det här med skuggor och farligheter. Att Tove Jansson inte är alltså en snäll författare som skriver för barn trevliga små berättelser, utan Tove Jansson är en elak författare som sätter dig rakt ute där du inte vågar vara. Och där någonstans vill jag åtminstone som läsare och författare röra mig. Det var Mikaelas korta, koncisa svar. Och nu är jag över till Jenny. Ja, tack. Det var väldigt fint sagt det där. Jag hade inte alls något så här lite på något vis fiffigt, eller vad ska vi säga, uttänkt att säga. Att för mig är Tove Jansson mycket mer en sån här, någon sån här kulturell bakgrundsfigur som jag inte egentligen har ett sådär jättestarkt personligt förhållande till. Jag växte upp nämligen också i Sverige, så att jag har lite mer så här kopplingar till den här svenska barnbokslitteraturen och har liksom på något vis lite missat den här liksom Tove Jansson-storheten när jag var barn. Och det här, men däremot så var det ju roligt att Mia tog fram den här boken, Den farliga resan, för att den har nämligen etsat in sig så här i ett visuellt minne hos mig, att eftersom jag nu också håller på med bilder så måste jag nog säga att det är mycket mer hennes bildkonst och illustration som vad ska vi säga, lever någonstans i bakhuvud hela tiden. Och särskilt, just särskilt den här flickan Susanna, när hon går i de här väldigt farliga miljö, alltså den här farliga miljön som hon hamnar i, de här träden som speglas mot en sån här mörk kärn eller stormar och den här luftballongen. Så allt det här liksom har jag väldigt bra i minnet, så att någonting har hon liksom gjort någonting har hon gjort med mig, och det är nog mer av det här visuella. Sen här var det ganska dåligt på att läsa de här längre böckerna, så jag har bara läst de här bilderböckerna. Jag tyckte om att se på bilder när jag var liten. Men att det här, jag kan ju inte säga att jag skulle uppleva henne som en skugga på det sättet, att det är just mycket mer någonting inspirerande och upplyftande, som jag nu sa här tidigare hos Maria, att det är mer som att man står då på jättarnas axlar, om man kan säga så på svenska. Alltså att det finns någon sån här som har gjort spännande saker, och också just för att hon inte är så trygg så ger det tillåtelse att man behöver inte alls, man ska inte vara som henne, utan man ska göra sin egen grej, och då kommer det att bli speciellt. Maria. Jo, alltså det här att skriva i någon skugga eller vara i någon skugga, det implicerar ju just att i skuggan förtvinar man på något sätt. Det som växer i skugga kan inte frodas, och jag upplever nog kanske snarast just att jag vet, så att säga, mitt skrivande växer i en Tove Janssons trädgård i så fall. Där i hennes kompost, där hon har gödslat bra först sådär. Och andra också. Och för mig är förhållandet till Tove Jansson kanske mer indirekt. Jag kommer nu sen alltid dragande med Irmelin Sandman-Lilius, som var Tove Janssons protégé. För hon har kanske mer då betytt direkt någonting för mig och mitt författarskap. Men därmed alltså naturligtvis indirekt också Tove. Och som jag sagt i flera sammanhang förut, så är det med din Sandman-Lilius författarskap visar för mig möjligheten att skriva fantasy i svensk Finland på något sätt. Att det går att förlägga verklig fantasy här. Och med verklig fantasy menar jag att jag har nog lite svårt att uppfatta just mitt kön Moominböckerna som fantasy, även om man naturligtvis kan kategorisera dem så, men medan Sandman-Lilius böcker för mig känns mer som renodlad fantasy. Och hon har också gjort flickornas berättelser viktiga, och liksom fattigas berättelser viktiga, och många sådana här aspekter som jag tror har påverkat mig otroligt mycket. Och sen har hon så otroligt fina namn på allt. Tusbrorsan då,
Nu talar du om Irmelin. Ja, ja. Jag är bara Irmelin. Mia, du ville säga något. Ja, jag tänkte att det skulle gå... För att inte tala alldeles för mycket om Tove Jansson, hon är helt trevlig, men jag är mera lockad av det här med farligheten och skuggorna. Eftersom det är nu gärna där jag upprätthåller mig själv när jag skriver, så jag tänkte att om vi lite drar oss åt det rollet, annars så kommer vi att slå in oss i någonting som bara handlar om typ litteraturvetenskap, och det vill ingen av oss. Så det där, jag tänkte att det här med farligheten är väl egentligen det väsentliga då. Det vill säga, det jag sitter och funderar på är att själv vill jag väldigt gärna när jag skriver då gå just och uppsöka det här farliga och skrämmande. Men jag just tänkte på dig Maria, som vi har någon suttit och pratat om det här för länge sedan, att du snarast tvärtom inte vill dit till den där riktigt farliga platsen. Men jag tänker, jag har ju då de facto läst den din nya bok Maresis, så det där, jag kan ju då konstatera att du har den där, men den ligger liksom och skaver under ytan, så jag undrar lite, och är ganska nyfiken de facto över hur du tacklar farlighet. Det är en jättebra fråga som jag inte har något vettigt svar på, eftersom det stämmer att jag är liksom sådär spontant, så jag tyckte jätteilla om den farliga resan som barn, för att den var farlig. Jag tyckte mycket bättre om de snällare böckerna. Och... Fast Mikaela sa just att allt var elakt. Samtidigt ska vi just säga att på ytan var snällare. Som jag tyckte kanske då att farligheten får finnas där under, men den ska inte vara för tydlig kanske. Och det, alltså jag är fortfarande med propp när det gäller både konsumtion av film och litteratur, och tycker inte att det får vara för hemskt och för mörkt. Men samtidigt så skriver jag bara mörkare och hemskare berättelser hela tiden. Jag vet inte, jag har inte något jättebra svar på varför jag är schizofren kanske eller någonting. Nej, men nu är det ju så att det är det som är intressant ändå. Nu, så nu är det dit jag dras i det skrivande. Inte det är speciellt intressant att bara utforska det snälla och det vackra. Och därför, dessutom är det inte sant. För så är det inte. Det är inte bara snällt och vackert. Utan det är ju fullt och farligt och hemskt. Men jag antar att jag behöver nå det via någon slags kringelkrok. Jag går inte rakt på. Jämt. No, jag kan känna igen den här, din önskan att vilja göra någonting så här mysigt och trevligt. Kanske liksom att man skulle få tillbaka en sån här känsla när man läste som barn någonting som skapar en sån här gosig, alltså det så att folk äter trevlig mat. Just det! Man är i någon sån här trollsk skog som är liksom lite bara på gränsen och att kanske vara lite spännande, men det är ändå väldigt vackert och så här. Jag har också sådana så drömmar att komma liksom till det, och då när jag skrev den här bildbindaren, så då ville jag också gärna få med en sån här, den här barnmysfaktorn, men jag vet inte sen, det är väldigt, jag tror att det är väldigt svårt att skriva så här feel good som den kallas, eller att det är sen också ganska tråkigt kanske i längden. Så att för att man ska liksom hålla sig själv också som den här skrivande människan intresserad, så måste man ju ha liksom konflikter och någonting så här som just som skaver, som du kallar det. Att det ska bli ganska så här platt om allting är ett sånt här fluff. Fast sen å andra sidan då kanske det skulle kunna sälja bra till Japan eller något sånt. Ja, ni vet. Det är det vi alla hoppas på. Ja. No, det är just att, men varför funkar sen de Mumin så bra där? De är liksom söt på ytan, fluffiga och gulliga och vita och så här mjuka, men sen är det någonting liksom... Ja. Men jag skickar vidare det här med skräck här till dig. Tack ska du ha. Jag trodde att jag skulle få dig svara på den där Mumin-frågan. Skräck. Fungerar Mumin så bra? Ja, det svarar jag då inte på varför Mumin fungerar så bra, men skräck alltså. Vad ska jag svara på, Jenny? No, du har ju skrivit om vampyrer, och där finns ingenting, eller en vampyr, och där finns ju inte mycket som är gulligt. Nej, men det var inte en gullighetsbok kanske. Ja, svulten
talar vi om som är min senaste vampyrbok, och det handlar ju egentligen bara enbart om just det farliga, om monstret förstås, och helt, ja, man kan ju inte ens försöka göra det till någonting annat, det är rätt tydligt om det handlar om en vampyr, och om just skuggvärlden, skuggzonerna, och överhuvudtaget alltså, är det just där som jag tycker mest om att röra mig, just där gränsen, gränslanden mellan det som nästan är normalt, alltså vår normala värld, men som, sen med element av det som verkligen inte är normalt, alltså då, i det här fallet då, vampyren. Och det upplever jag som det mest intressanta, alltså precis som ni här tidigare har sagt, så är det kanske just de berättelserna, det är de sakerna som vi behöver tänka på, som vi behöver väljas i, som vi är rädda för, men dit vi ändå vill gå, dit vi ändå alltid söker oss på något sätt, som i alla skräckfilmer, alltså den där känslan av att man vet att det är någon utanför huset, och man vet att man inte ska öppna dörren och gå ut och se vad som är där, men man måste ändå gå just dit, eller källartrappan, man hör att det är någonting där nere och ljuset är på, men det flimrar lite. Och man vet att man borde inte gå ner om man är ensam hemma, men ändå går man ner. Hello! Don't go there! Och alla skriker bara, nej, gå inte. Alltså det är dit man vill. Och egentligen har jag ingenting intelligent att säga om det här. Så, Mia visar nu att jag säger vidare till henne, för hon tror att hon har något intelligent att säga om det här, så hon gör så. Alltså jag har massor intelligent att säga. Jag har just suttit och skrivit det. Otroligt långt föredrag om hur man skriver skrämmande och skräck och allt möjligt. Och det jag satt och tänkte på är ju att man behöver ju de facto skrämma sig själv ganska långt för att det ska bli farligt. Det vill säga man ska köra ner för den där källa trappan och öppna dörren och så vidare. Men jag tänker mig också att för att det på riktigt ska bli farligt så ska det inte vara den där vanliga dumma blondinen, för det är alltid blondin. Som ska ner för den där källartrappan, utan det kanske är snarare så att visst hon går ner för källartrappan, men det visar sig då naturligtvis att det är hon som är de monstren egentligen. Det vill säga, för att någonting ska bli farligt så måste man slänga på saker och ting och ändra på det. Vad tror ni om det? Jag kan. Alltså, för jag kom nämligen just precis när du pratade om det här med källartrappor och sådär, kom jag ju på att jag har faktiskt en annan sån här... Jag svänger hela tiden in på Mumin och Tove Jansson. Jag har klart fått min hjärna in på det här. Att jag har en annan bok hemma som jag hade som barn på finska som hade gjort så att det finns en miniatyr Tove Jansson hus som byggdes. Jag tror att det är utställt i Tammerfors. Och det här, de har tagit sen sån fotografier av det här huset och sen gjort en sån här historia då. Nu minns jag inte alls vad den handlar om, men det är den där... Den heter Skurken-Mumin-huset. Ja, Skurken-Mumin-huset. Och den är ju helt hemsk. Alltså, den är verkligen jättehemsk. Om man har så här dockhus-fobier alltså det är jättemörkt. De har liksom den här källaren med potatis och syltburkar och sen det kommer då den här okända inkräktaren i huset och så får man se alla husets olika rum. Och just det här att när de här dockorna, så de är, det är ju, det är, ni vet den här effekten med dockor som är lite så här, ja, som blir skrämmande. Det här uncanny valley som det heter också, men att här är de ju verkligen så där stirriga. Uncanny Mumin valley. Ja, här har vi någonting. Så att jag menar, nu finns ju den här liksom barnvärlden är ju jättenära skräck också, hela tiden. Alltså, och skrämmande barn. Det blir bara värre och värre nu det här. Men alltså, fast det finns de här väldigt putsade, trevliga Muminfigurerna som man ser på tandborstar och på godispaket och så här, så egentligen så är den ju mörk, den där världen. Att det händer ju hemska saker, kometer, naturkatastrofer och det finns en sån här morgon, det finns hela tiden en sån här spänning att någonting ska komma och hända. Och egentligen är det ju ganska så här i tiden. Det är kanske någon sån här 1900-talsfenomen att vi väntar på någon sån här, vi väntar på den stora katastrofen hela tiden. Och det är fortfarande ett stort tema i fantasy. Så det är kanske egentligen där som hennes
stora koppling till fantasy finns. Att det är liksom dystopi, utopi diskussionen. Ja, det här som att alltså, ja, det här med idyllen. Ja. Och när man har en idyll så åtminstone jag så föreställer mig alltid att det måste finnas något annat under det. Det måste finnas något som skaver under den. Och det är ju i högsta grad så med Tove Jansson. Alltså, om vi nu kom tillbaka till henne lite här, och det är ju kanske meningen att vi lite ändå ska göra det så här snabbt, så skulle jag säga att jag har egentligen inte liksom ett barnaförhållande på det sättet till Tove Jansson, utan hon har kommit nog senare in i mitt liv för att jag har inte helt enkelt liksom haft henne med som en skugga alltså, så tidigt, utan det har på något sätt kommit lite senare än barndomen. Men det som jag ändå kan liksom känna igen är ju kanske, liksom, kanske det här med skräcken, alltså att det finns gotiska element i hennes skrivande, i hennes miljö och i hennes sätt att använda just skuggor och ljus. Det här spelet mellan skuggor och ljus, mellan idyll och mellan det som döljer sig bakom idyllen. Alltså så en borgerlig fasad och sen under det så ruvar och vilar olyckorna. Och också det här som jag också kan känna igen mig, det här med att vad heter det, är det inte kalas så är det katastrofer. Och där någonstans lever man, inte mittemellan, utan endera är det kalas eller katastrofer. Väldigt. Men också lite att båda är lika bra. Precis! Ja. Ja. Menar, man måste ut i stormen lite emellanåt för att bli uppbyggad. Ja. Tillbaka till Mia. Ja, Mia tänker framförallt säga att där, vi behöver nu kasta ut till publiken här och fråga om de har några frågor eftersom vi då har svammat på en stund. Och undrar om det är någonting ni nu sitter och funderar på alldeles väldigt mycket och som ni tycker att vi borde svamma vidare. När det gäller Tove Jansson har jag alltid tyckt att de har ganska otäcka böcker, men en sak som är otäckt är den här hela tiden att alla verkar vara så ensamma. Mänskliga trösta knyttet, det här att så många är så helt ensamma och utstötta och sådär. Att det är en skräck, alltså, tyckte jag att det var otäckt när jag var lite speciellt. Mänskliga trösta knyttet var ju aldrig någon slags tröst för mig, jag tyckte det var en otäck historia. Ja, det vill säga ensamheten i de där mumminböckerna och kanske i synnerhet faktiskt då jag ska trösta knytte. Men det finns ju nog gott om den i alla böckerna på olika sätt. Och på något vis också sen i den där sista mumminboken med någon slags metaperspektiv på alltihop där ensamheten blir liksom ensam i gemenskap. Och tusenheten är nya, så otroligt. Sent i november. Just det, sent i november. Det vill säga ensamheten blir något helt absurt också där. Har ni funderat mycket på ensamheten när ni skriver? Alltså, nu går jag tillbaka till svulten, för det är just alltså ett plan. Eller det som det handlar om mycket är just det här samma. Just det här med ensamheten. Det här med outsiderskap, det här att befinna sig. Alltså endera är man en mumin, ett mumintroll i en trevlig muminfamilj där alla har lite svårt, eller alla har sina givna platser, men det är alltid lite svårt att veta var man ska vara för ett mumintroll. Till exempel om vi nu tar mumintrollet, för att man är alltid lite osynlig och kanske ibland lite fel också. Det är många som tar mycket plats. Och för en vampyr som är svulten, som är den enda vampyren, som är en ensam vampyr i en värld som är mänsklig. Så att man är, att det handlar om outsiderskap, och det tror jag liksom, inte kanske det mest, vad ska man säga, sällsynta temat i litteraturen förstås. Outsiderskap, och jag tror att det är något allmängiltigt också som vi alla kan känna igen oss i, också i den här världen och i andra världen. Men nu sitter Jenny här och viftar förtvivlat, så ni ska fortsätta. Ni ser hur hon viftar, va? Ja. När jag kom att tänka på den här frågan, bara att
att det som finns mycket där är ju den här att de har en gemenskap en gemenskap som är ganska tajt så här. Man har en dal som man inte kanske riktigt kommer ut, den är en familj som man inte riktigt, man kan aldrig riktigt komma bort från den. Och det finns ju nog också sådana figurer som är nöjd, lyckliga när de får vara ensamma, som Snusmumriken och så här. Och jag tänker att det är kanske någonting här som ligger lite i det här, just att när vi har det här lilla språkön här i Finland, alltså det här, om man nu får använda det här fruktansvärt utslitna ordet Ankdamen, Mumindalen. Så det, på något vis så syns det där också, att det finns både en sån skräck i att bli utesluten kanske ur gemenskapen eller inte få vara med, men också den här känslan att man är liksom ensam där inne i det här, att man måste ta liksom alla, ja, att man, det är en sån paradox att man liksom är både inne och ute. Jag har en kort replik, jag skulle bara säga att Jenny, du sa precis det som jag ville komma till och på något sätt förlora, just det här med ensamheten här i det här trånga rummet. Ja, men jag tänkte på det att förutom Muminfamiljen så är det nästan alla ensamma. Alltså det finns ingen, alla är en enda av sitt slag också. Det finns en Filip Jonka och det finns en Morra och liksom alla är egentligen ensamma utom Mumin i princip. Det finns väl ett par hemuller ungefär. Så att alla utom Muminfamiljen är ju på något sätt i alla böckerna ganska ensamma. Men jag tycker att det kanske är det liksom mest sanna i alla, i hela Muminvärlden, även i hela hennes författarskap, att alla är nu ändå ensamma. Det kommer till krita, en pessimistisk världssyn. Det var en fråga till från publiken. Jo, ni har talat om det här Tove Jansson och hemskheter, och det kom faktiskt just för jag hann säga någonting om det här. Att ni har talat om de här sakerna, och först nu nämnde ni Morron, så har ni någonting att säga om Morron, vad som helst. Vad som helst att säga om Morran, eftersom jag har mikrofonen så gör jag det först. Morran var jag jätterädd för som barn, men ju äldre jag blir, desto mer fascinerande blir hon ju som litterär konstrukt också. Morran är mycket spännande, och det som jag tycker att det är ganska intressant att de barn som jag vet, som nu har läst Morran, inte alls rädda för henne. Min mans syskonbarn har en liten morra som hon går omkring med. Det var hennes älsklingsleksaker, liksom morran. The Rook, det är engelska språket. Ja, jag har faktiskt en sån här liten modern pins. Så här grej. Men jag måste säga att jag tycker också om morran på något sätt. För att det är den här formen, det är någonting, det här visuella för mig igen här. Att det är den här formen, den är enkel och den ser liksom så här. Jag tycker om det här när det är som ett berg med tänder. Och så här. Jag har inte heller någonsin varit rädd för morgon, vad jag minns. Så att det är liksom min så här, den är estetisk. Han ja, alltså, hon. Ja, hen. Morgon är ju obehaglig och står och flåsar i ett hörn. Och på något sätt så kan jag identifiera mig med morgon. Så att jag är lite skrämmande, men det är just det här, identifikationen som är det mest skrämmande av allt, och inte så här könlös och sådär, och jättestor, ja. Jättestor, jättemörk och vänta på att säkert på en katastrof eller någonting. Ja, och sen ska jag också säga att om man vill läsa en ny morra, en ny tolkning av morra, så ska man läsa Kai Korkeahos Gräset är mörkare på andra sidan, som ett morra lästips. Fast hon är inte könlös. Det är hon. No, det är hon, ja. Så det där, och jag tycker väl att det är min relation till morran, alltså att det faktiskt är en tjej. Och att det är viktigt. Jag har någon för jättelänge sedan under studietiden läst någon text som handlar om morran som Mumin-mammans skugga. Så det är liksom, nu knyter vi an till rubriken här. Fantastiskt. Oh. Så morgon är väl, ja, men jag tror att jag har nog vaga minnen av att han är lite rädd för henne, och så går vi ihåg att jag läst Svenska trösta knyttet för egna barn, att man måste alltid täcka in morgon när knyttet hade då bit i henne i svansen och springer iväg, för det där, då skulle hon vara borta och inte gå på bilden med oss, så det var nog rädda. Också dagens barn. Men det kan ju ha jag med hur jag läst.
Men med det här så tror jag att vi behöver då avsluta det hela och säga tack till publiken.